Boken kommer. Det är en kostnadsfri service som vi har på biblioteket. Så att den som inte kan ta sig hit till biblioteket själv kan få hem böcker en gång i månaden ungefär. Med hjälp av volontärer som ställer upp och gör det här. En kvinna som jag går till, hon vill läsa böcker med stor stil. Så att, och det här finns särskilda hyllor för det. Vi har en särskild Boken kommer-bibliotekarie, Kristina. Man kan kontakta henne direkt eller helt enkelt mejla till huvudbiblioteket eller ringa till huvudbiblioteket eller skicka någon som för ens talan, så kan man bli med i det här. Jo, men det är klart att man ska få folk som vill läsa att de ska få göra det även om de inte kan komma till bibblan. Det är väl självklart.